Ja, nu var det dags. Ja, nej. Ja, ni ser ju rubriken vad som kommer hända. Men nu är i alla fall den här klar, i princip klar. Det är lite smågrejer kvar och sådär, men det är ju inget jätteintressant egentligen. Det är lite små justeringar av motorn och lite småputs och polering, småskit. Så att den här är i princip klar nu, tycker jag. Så att då är det dags med börja på nästa bil som många är lite sugna på att veta vad vi ska göra. Ni har ju sett den videon med RS3 när vi gick runt och Emil var sån här clown liksom. Och vi var lite vad heter det? Vi var exalterade, heter det så? Väldigt taggade. Taggade heter det. Det tog ändå sin tid för dig att hitta den bilen bara. Så att vi tänker att vi kör del nummer 1 utav den nu då. Och så många fattar ju liksom, jag ska ju ha en Amazon-kaross på en sån här på den. Så det blir en till Amazon? Så det blir en Amazon-kombi fast fyrhjulsdriven, över 600 häst. Alltså alla utrustning, alltså en ny bil liksom. Inredning, rubbet ska ju vara från en Audi. Eller från RS3 då. Så att det kommer ju bli en jävligt cool bil om jag lyckas med det. Men det ska vi se till att lösa. Så vad var det jag tänkte på? Jo! Ja, du är 100 saker i huvudet här, men när jag gjorde den här bilen, det här är ju inte ett bygge, det här är mer en renovering liksom, som jag har gjort små saker. Det här kommer ju bli ett bygge. Men i alla fall, det är många som tyckte så det var kul att se när du gjorde det här eller det här liksom, för jag har ju bara filmat lite studsvis när jag har gjort, eller vi har gjort saker. Men med den här Audi nu då, så tänkte jag att jag har en gammal kamera som vi sätter upp, så kör jag timelapse på hela allting, så får vi försöka klippa ihop det så att det ser bra ut, så kan man vara med när jag river isär och bygger och grejar under hela projektets gång. Eller vad tror du om det, Emil? Ja, vi har ju bara hållit på med det här ett år, så nu kanske vi får försöka steppa upp det. Ja, och ta i alla fall en sån bit kan vi steppa upp. Ja, så. Ja, men det var en bra idé, så vi kör timelapse. Så att vi tjötar inte mer, vi testar nu. Så nu klipper vi så, när jag gör så, och så börjar vi med timelapse. Eller? När du sliter isär Audi RS3. Ja. Från 2022. 2022. Helt galet. Ja. Klipp så... Vi kan ju säga så här i och för sig. Om du klipper så bara, hej och välkomna till den sista idioten som är född. Ja, just det. Det är jag. Ja, nu åker vi. Ja, nu kör vi. Så nu kommer timelapse.
Så. Då har vi plockat ner det mesta här inför den stora slakten. Jag gjorde så att jag tog bort hela elsystemet, hela brädan och hela elsystemet. Egentligen är det ju på ett sätt lite onödigt, men det tog typ 3 timmar att göra, och så kanske tar en dag att få igen. Men det sparar väldigt mycket tid sen när jag ska kapa och greja så jag behöver inte ta hänsyn till någonting som, ja, så inte någonting är i vägen och sådär, utan nu är det bara att fritt fram och börja kapa. Så jag har ställt den på 4 fälgar här. Jag vill att den ska vila på hjulen just när jag kapar, så ingenting ändras och sådär i chassit. För det mesta av styrkan i chassit ligger ju i taket där, och det ska jag höjta bort, så att det vore inte så kul om det händer någonting med det. Så vi får se om jag behöver ha... Jag funderar på om jag ska ha ett kryss därifrån dit och därifrån dit, och så någon lite mer stag så att den verkligen stannar där den är när man kapar ner det. Men jag tänker att jag märker det när jag kapar. Så säg att jag kapar den här, säger vi, och kapskivan fastnar. Ja, då rör det sig för mycket, då måste jag ju ha det här staget då. Men om det inte gör det, så tror jag att vi är hemma. Så tror jag det är bara att kapa ner allting. Så att ja, det är lite pirrigt, men det ska nog gå bra. Här har vi brädan och elsystemet och värmepaketet. Det är också en grej som är smidigt med att ta bort allt det här. Det är att nu kan jag ju ha, sen när jag väl får på karossen och allt det där liksom, då kan man ju ta brädan, montera i och ratten, och så kan man ju kapa grejer så att den passar bra mot karossen. Och sen då montera elsystem och det här, så att ja, så inte det här är i vägen, om man säger, när jag håller på med brädan, för den kommer garanterat behöva kapas. För jag tror att brädan gick ju typ hit, den då, men jag tror att Amazon-rutan kommer vara typ här. Ja, vi får se. Fortsättning följer. Så! Vi måste göra klipp med armarna. Ja, just det. Det gick ju smidigt det där. Så var det borta allting. Nu har jag inte tagit bort allt det här, ska ju bort med och lite så. Men jag vill få in Amazon-karossen.
först och kapa isär den och se bredden och allting innan jag börjar joxa med det här. För att min plan är att försöka ha kvar trösklarna så mycket som jag kan. Yttertröskeln har jag ju, som ni såg, rivit isär. Så det här är ju den starka delen utav det. Försöka ha kvar det så mycket som möjligt. Det kommer nog bli svårt, men jag ska testa. Så jag vill inte såga upp det ännu. Lite så. Och som ni såg det då, så rev jag ut elsystem och hela fan. Bara för att komma åt liksom. Det är enklare att kapa och såga och sånt. Om inte det är en massa kablar och grejer i vägen. Och samma med den här har jag ju bara hängt dit. Just för att se vart den är nu. Så att ja. Potentiella problem då, som jag redan vet nu. Är ju att jag har ju bett lite från den röda bilen. Och rutan kommer ju typ sluta, eller den kommer börja typ här någonstans på Amazonen. Så att det här blir lite utomhushögtalare då? Ja, det blir sån där remote. Såna, ja, vi får se. Nej, men det blir lite så här, min plan är ju att försöka skära ner den här då. För att grejen är att så länge den här passar fram och tillbaka på ramen här, även om jag har fimpat den och byggt om den, så passar fortfarande värmepaketet och elsystemet. Gör det. Vi får se. Vi får ta det som det kommer, allt helt enkelt. Exakt. Det är det. Man kan ju inte gå in i sånt här projekt och veta och tro att man ska veta alla problem, för det kan du inte veta. Det blir ju helt omöjligt. Det är nya saker hela tiden. Största dilemmat är att den är väldigt mycket bredare. Och så sådana här saker då som det kan vara, för en ny bil är ju lite annat uppbyggd än en gammal. Eller så. Men nu är det igång i alla fall. Nu är det igång, ja. Så att nästa steg är ju då att ta in karossen som jag har ute på gården. Hänga upp den i den här som jag har köpt. Och sen då kapa isär den. Allting under så mycket som möjligt så att det är som en rent skal, om man säger så. Och jag har tänkt så här, jag kapar hellre för mycket på karossen än jag kapar för mycket på den här. För att karossen kan man ju alltid ta bort och så juxa ihop. Den här är svårare. Kapar jag för mycket här, då är det svårare att lägga till material på det här. Så därför så tar jag det väldigt försiktigt och kapar av lite taget då. Så det är planen då, att försöka anpassa karossen efter den här istället för att anpassa den här efter karossen. För det blir ganska mycket fördelar med det. Dels behöver jag inte röra inredningen så mycket. Alltså mattan passar, stolarna passar, allt sånt där. Och samma med brädan och försöka ha den så intakt som möjligt, förutom det uppenbara då. Ja, det känns det gött att vara igång? Ja, det är skitkul. Jag har aldrig sett dig så taggad. Stå och hoppa här nu, jag vill bara jobba. Ja, grymt. Så nej, det här blir kul. Det blir riktigt kul. Det här blir kul. Så ska du ha något namn på den, eller det får också groda in lite efter tidens gång? Nej, jag vet inte. Ni som kollar kan ju kommentera om ni har något roligt namn. Ja, det kan vi göra faktiskt. Det är ju en Amazon och en Audi RS3. Om ni har något som passar bra. Det är ju inte jätteprio med namn, men det är kul. Så om ni har något kul namn så skriv gärna det. Och den här kommer folk kunna se på Elmia i påsk, eller? Ja. Är tanken? Ja. Jag har ju en plan nu då. Jag har ju så fruktansvärt stor erfarenhet och sånt här. Så jag vet exakt hur lång tid det tar. Andra bygget och så börjar så här. Nej, men min plan är att till påsk då, till Elmia, så tänkte jag försöka ha det mesta utav plåtarbetet klart. För det kommer ju inte vara... Det fattar man att det kommer inte vara en original Amazon på utsidan, för den kommer vara bredare och försöka göra en modern tappning av en Amazon, kan man säga då. Så att det kommer bli ganska mycket plåtarbete, både dörrar och kaross och massa saker. Så min plan är att försöka ha det så klart som möjligt i grova drag då till Elmia. Ja, det kommer vara ett projekt såklart. Men ja, men alltså, så att man ser
Ja, vart jag vill komma, om man säger så. Det kommer ju vara plåten och allting såklart, för det tar ju en jävla tid med sånt där. Men det är i alla fall planen då. Så ja, vad var det mer som jag tänkte på som jag har glömt av nu? Du har huvudet fullt. Jag har fullt på huvudet med grejer. Ja. Ja, men det räcker. Alltså, du kommer ju släppa avsnitt med ditt projekt här successivt. Ja. Så det här är ju det här är del 1 och sen jag kör ju på som fan, så att nästa vecka kommer jag ju förhoppningsvis ha karossen här ovanpå, så man kan få första riktiga anblicken på hur det kommer se ut. Och sen när jag känner att jag vet ungefär hur jag ska göra med det här, hur mycket förstärkningar och sånt jag vill ha, så kommer jag ta hit SFR-gubben och dela mina åsikter med honom och se vad han tycker. Så får vi ta det därifrån, för det är ju faktiskt han som ska godkänna bygget sen. Så att jag måste göra han nöjd, så att säger han att men det är för dåligt, jag måste göra det och det, då får jag helt enkelt göra det. För det handlar ju egentligen om att få en styv. För visst, taket tar jag bort, det är ju jättemycket styvhet i den. Tar jag då bort trösklarna med också, så är det ju 0 styvhet kvar. Liksom. Det är lite grann kanske i torpeden och sådär, men man måste försöka knyta ihop det på något sätt. Antingen med bur eller med någon form av chassibygge eller något rödans. Vi får se hur vi ska göra. Det får bli en diskussion mellan mig och SFR och besiktningsmannen. Ja. Men ja, vi går runt och kollar lite här. Det är ju inte... Du får ju tillägga det med, för att jag vet inte om du har ju filmat själv och så nu. Men tillägga det också kanske då att du har haft den och så riktade och allting och så, men det kan man ju se. Just det, det kunde vi ju sagt också, det har jag ju glömt av. För att så att folk tror bara, jag har bara slitit isär den här nu. Nej, precis. För att du har ju faktiskt gjort allt rätt. Ja, det glömde vi ju säga faktiskt, ja, exakt. Så att men det får du reda på här i slutet. Jag kan lägga till bild, du kan förklara så kan jag lägga till bild här. För när jag fick hem bilen så var det ju, den har ju varit rullad bilen, den har inte varit krockad. Vilket är bra, för alltså, krockzoner och allt är ju orört om man säger. Så att det jag gjorde då var ju att jag köpte allting som var trasigt under. Subframe, drivaxlar, motorfäste, insug till motorn, massa grejer. Bara för att få den starta och få den rullande. Så inte det var något annat då. Sen körde jag den till en kompis som heter Dennis som har en skadeverkstad. Och han satte upp den i sin Caroliner-bänk för att se så att inte det var något som var snett eller sådär, något tydligt. Och båda, vad heter de? Balkarna fram. Heter det så? Ja. De var 6 mm sneda, så de drog vi till och så fick det snyggt och prydligt där. Så att allting det där är i ordning. Sen har jag ju försökt och jag har forskat i själva elsystemet. Det är ju Cambus-styrt allting. Och så det var massa kablar som var klippta fram. Dels till strålkastarna, dels till stötfångarna fram. Och där sitter ju parkeringssensorer, kamera, radar, massa grejer. Och försökt få ordning på allting och se vart allting går. Och se så jag har en lösning på allting den dagen jag vill ha en annan lampa fram eller ska sätta ihop allting. För jag vill ju ha så mycket funktioner som möjligt kvar. Så förutom strålkastarna kommer jag såklart byta, för de är ju fula. De passar inte till Amazon. Och likadant då airbag-systemet. Alla airbag var ju utlösta. Så det är också laborerat med liksom motstånd och grejer för att få airbag-lampan släckt. För att det finns ingen lag på att du ska ha en airbag i bilen när du kör ombyggt fordon eller amatörbyggt fordon, vilket det nu blir. Så det har jag försökt att lura bort, om man säger. Ungefär som alla de typ om du köper en USA-import som har gått via något land, typ Litauen eller någonting, som har varit dåligt lagad, så brukar de köra motstånd och grejer i airbags. Det är ungefär samma princip jag har kört här då, för att få det släckt. Så att innan jag kapade isär allting då, så hade jag släckt motorlampan var borta, felkoderna på lådan var borta och airbag lampan var släckt. Så det som var kvar egentligen var ju massa andra givare, alltså lampor och sensorer och sånt där. Små tjafs som man får försöka ta bort sen, men det är inte lika viktigt. Det var inte lika
krångligt, utan det var de viktiga jag ville få bort då. Så det har jag gjort innan jag började med detta. Så. Ja, men grymt. Ja, men lägg in en bild på när den var hos han och riktaren. Det har jag redan gjort. Det har du redan gjort. Så bra. Fantastiskt, va? Ja. Ja, fantastiskt, va? Ja, det är snabbt jobbat. Ja, men grymt jobbat. Och ja, det kanske räcker där. Nu blir ju den här filmen lång, men hoppas folk gillar det. Ni får gärna kommentera, ge oss feedback och allting. Vi älskar det. Och peppa Thomas, för han behöver nog det innan. Nej, det behöver jag inte. Nej. Jag har peppat mig själv ordentligt. Ja. Nej, men alltså det är ju... Jag är ju svårt att förklara vad jag gör. Jag bara gör det. Ja. Jag har svårt att säga, men vad funkar det här? Så bara, jag vet inte, men jag kan lösa det liksom. Jag brukar vara sån. Ja. Så det här är ju nytt för mig att förklara vad jag gör liksom. Det är därför det är bättre att bara filma med timelapse, så ser man vad fan jag gör istället för att... Ja, som den röda Amazonen liksom. Det. Ja, fast med timelapse. Typ så. Men vi försöker köra... det beror på hur långt jag hinner. Jag vill inte att det ska bli 74 avsnitt, utan det får ju vara några stycken så att det blir... Ja. Det ska hända lite i filmen. Ja, det ska inte vara så här bara... Nu har jag tagit bort den här. Därför har jag dröjt lite med och så. Ja. Plus att vi håller på hur mycket som helst här. Ja, vi försöker så gott vi kan med allting. Så att, vi börjar så. Så skriv om ni kommer på något roligt namn här. Gör det. Amazon Audi RS3 Combo. Är det bra? Bappelsin. Vad sa du? Ja, Bappelsin. Bappelsid. Ja, men ha det gött nu Thomas. Tack för detta. Audison. Nej, ha det bra. Så hörs vi av här. Hej.